Hoi alla, jag verkar vara live. Får se till, återigen, jag har inte min så här monitor nu längre, så jag hör inte hur högt det låter jämfört med mig. Men vi ska bara få fram chatten här separat. Så vi har det. It's been 2 weeks. Hej Joffe! Kan jag ändra titeln bara här? Får du ett par gratis glasögon när du gör en synundersökning för 345 kronor. Där. Whoop. I wonder how long it's been since my brother and I began to see things other people can't see. Där. My big brother. He was so sweet and kind. He was the only. Det vill inte uppdatera. Ah shit. Vad nu detta? After our mother died, he was my only family. Today. Kan vi inte uppdatera sändningsinformationen? Nu ska vi se om det har uppdaterats igår då. Fast den säger fel hela tiden. Junsei Takamine. A famous novelist and a man my brother was very indebted to disappeared while researching a book. Så där, och så får vi skita i varför kan jag inte uppdatera sändningsinformation. Jag fattar ingenting. He told me that he got a lead on Mr. Takamine's whereabouts. Vi kör igång ändå och så frågar jag resten i KP om de kan uppdatera den åt mig. Ja. Är jag bra på spelet eller på att dö? Okay. Vi kör vidare där vi kört förut. Jag spelade det här på avslutningen. Men sen har jag spelat det privat också. Jag kommer inte ihåg. Kom inte ihåg vad vi gjorde riktigt. För det var länge sedan jag streamade. Sådär. Så hoppas jag att det hörs för er. Annars kan jag höja åt er. Oh. Det var konstigt. Konstig vinkel. Var var jag nu igen? Där var jag. Där kan jag inte gå ut. Vi får gå helt enkelt. Vi går ut. Ska vi se här. Redan lite nervös. Okej,
Så bara håller på att vänja mig med kontrollerna igen. Vart fan gick jag ut? Var det där borta? Men ni får se om allting är uppsynkat bra. För som sagt, jag får köra med delay varje gång jag kör det här. Vi gjorde någonting här, va? Vad jag minns. Hallå, Nollis! Här var det alla tiders. Jag har sparat ut håret. Jag försöker undvika att få typ Guy Fieri-frilla nu, men... Usch, jag måste trycka två gånger ibland. Och... Går tillbaka hit. Fjärde längden. Han har ju lite längre hår än jag i alla fall. Men han har ju mer hårsgelé också, skulle jag gissa på. Eller jag har inte hårsgelé, jag har bara vax. Oh shit! Shit, vårt första spöke. Shit, jag har glömt allt nu. Ska vi se här. Shit. Hade inte jag någon sån här specialvapen? Första spöket för kvällen. Den dödde. Som sagt, säg till om ljudet är okej. Jag måste bara komma ihåg vad jag gjorde med kameran där. Hur var det man använde bonus function nu igen? Guy Fieri. Googla den. Det, jag kan inte förklara det, Guy Fieri. Ibland måste man bara googla för att få saker förklarat. Jag tror inte jag ska hit. Det känns som vi går... Det här är startgrejen. Guy Fieri. Vi går ut härifrån. Tycker det kan göra är att vi kan väl läsa det vi hade från förra gången. It looks like the ghost of the woman with the gouged-out eyes reacts strongly to sounds. If I'm really quiet, I can get away without being noticed. Han är inte med i Smash Mouth. Det får du inte säga bra. Since we moved to Himuro Mansion, my research is progressing even more quickly than I had hoped.
The other day, I found some documents left by the master of the Himuro line. They say he went on a rampage and then committed suicide. This mansion is filled with tricky devices and mechanisms. There seems to be some rooms that aren't shown on the house plans. I'm absolutely certain there aren't more documents. There are many more documents hidden around the place somehow. I know people in this area are standoffish by nature, but the locals here are especially reticent when it comes to talking about the ritual. The rope shrine maiden, the holy mirror, the calamity. I'm sure the ritual must be the key to understanding all of these legends. These past few days, Ye has been... Jay has been taking pictures with Mikoto's camera all over the mansion. I asked her what she was taking pictures of, but she just kept mumbling. I can see them as if she were delirious. She wouldn't say anything else. Okay. Mikoto is missing. She said she was going only to play Demon Tag. Okay, then have we last. Getcha. Isn't Mikoto ever going to come find me? We're playing Demon Tag and she's supposed to be the demon. Did she quit, maybe? Hey, maybe if Mikoto likes me. I wonder if Mikoto likes me. If she ever comes around and finds me, maybe I'll just ask. Det är inte samma person. Men det är väldigt roligt att du trodde det. Jag vill bara säga att jag, Michael Jordan, hade mitt snus rätt in i min soptunna. Så där. Okej, då ska vi in dit då kanske. Som sagt, jag är inte en vän av de olika ljuden de har i typ menyerna. Typ läskigare än spelet självt. Där var dörren. Fan vad dum jag är. Din level är en lögn också. Vi hittar någonting där. Ja, bra film. Om vi kollar på kartan. Där borta har vi hängt mycket, vet jag. De delar varandras essens på något sätt. Så här har jag inte varit inne förut, eller? Jo, det känns ju som det. Men här hade vi någonting. Mer film. Roxanne. You not put on a red light. Roxanne. Ja, de har ju samma så här hussnickar-körgångar. Fuck off.
Fuck. Fuck. Fuck, vart är du? Fuck. Hatar dig. Där. Tim Allen är med i en film där han dödar tomten. Han har en show, han har ett program som heter Home Improvement där han typ gör det här ljudet. Ja, det är lite mystiskt att tänka att Martin Timell är en internationell kändis också. Det känns inte som hans stis. Tumme mitt i handen. Jag vill klättra ner. Sådär. Men den går väldigt långsamt. Time to say goodbye. Vision of I Vesit o vendu to it's not all time to say goodbye. Okay. More power. Nu är musiken så här misko. Hey Hanna. Hey Hanna. Hey Hanna. Shit. Ja, det är inte en maskgrej. Ja, han är Galaxy Quest. A.K.A. en av de bästa filmerna som ingen kommer ihåg. Eller vi kommer ihåg dem. Och Alan Rickman. Gud bevare han kärl. Men Tim Allen känns ju inte så att han har blivit ett meme. Nu så här i efterhand. Ja, lite så. Do my eyes deceive me? Or is it truly springtime in Paris for that piece of shit? Okej. Wild goose chase och allt det där och så vidare. Du. Jag vet inte fan vad vi ska göra. Tim Allens IMDb-sida. Det är så läskigt vi har det här alltså. Vi ser om det händer här. Kom igen.
Spam City. Ah, välkomna till Spam City. Det är ingen fara alls. Vi har inte gjort någonting riktigt. Vi vet inte riktigt vad vi ska göra. Eller jag vet inte riktigt vad vi ska göra än. För att jag kommer inte ihåg vad som hände sen sista streamen. Det gick inte så bra i slutet där. Viktigt att veta när man ska släppa falsetten, ni vet. Hej! Vi såg ju en snubb där uppe, tror jag, i den balkongen. Det var väldigt spökig den snubben. Oj, jag har inte sett den filmen. Det är han med han Jason Schwartzman. Ja, hon är rätt stel. Men det var typ 2004 där släpptes, så de var rätt stela då. Det var Irakkriget och allting, ni vet. Det var här den här jäkla jobbiga typ long arm-grejen kom. Jag kan inte röra mig heller. Det känns inte... Vad fan är den här skiten då? Shit! Hej då! Huvudjävel! Alltså min specialattack vill inte funka. Fuck. Okej, okay, shit. Nu måste jag byta till... Där. Jag vet inte om min L-knapp inte funkar. Det här är inte den bästa kontrollen. Är det inte. Men den kom härifrån. Jag har inte kört så mycket Sag Warrior sen sista gången. Jag kommer inte ihåg vilka poäng jag har. Okej, det var här som vi savade sist. Vi kan savea igen så vi får... Vet inte om man får mer health då. För det är så jag ser spökena och det är så jag dödar spökena. Ja,
Det var en sån poäng jag skulle komma till, Hanna. Time to say goodbye. Och den här är fortfarande sönder, eller? I wonder what's up ahead. Book. Tror vi ska ut härifrån på något sätt. Kom igen. I don't know, but I've been told. Jag tror vi löste ett sånt här pussel förra gången. För övrigt så tror jag att du lätt kan klara mig på det. Jag var inte så bra på det spelet. Jag tror jag ska streama det. Om det blir så att jag... För jag ska köra någon typ one-off stream någon gång. Men jag ska satsa först och främst nu på att köra Persona 4. Jag hade egentligen tänkt köra Persona 4 redan nu. Jag kanske ska spara det borta. Det är Project Zero. Tydligen går de inte upp. Project Zero heter den i alla fall. Hatar den här menyn, alltså det är omänskligt. Människan av människ behöver hålla på med det. Hitche slasar sig. En ona hokus pokus det här. Inget skoj här, man kan inte gå bak där. Fuck. Jag är lite orolig för att min Eletta är paj. Hade inte hänt något roligare här sen vi var sist, tror jag inte. Roligt om man hade sån här mission-grej så man kunde typ se vad man har gjort och vad man ska göra. Skuggorna är lite läbbiga tycker jag.
Glömde ladda på min jäkla kamera också. Okej. Vad fan var det skulle göra? Jag tror att trean ska vara bra, men det kanske är något jag inbillar mig. Det är Project Zero. Där ut var den andra skiten. Jag ska kolla på alla dörrar här. Save-grejen där är den där. Det gick vi sist. Hur floppade en röv? Oh shit. Så han ops. Take that, fucker. Det är bättre grafik än första Silent Hill. Det är väl inget att bestrida. Är jag kimono room nu eller? Nej, koto room. Hey baby, I hear the bells are calling, dot salad. Kolla en sitar. Okej, okej. Jag förstår. Ja, jag kan ju ta det som jag satt in i datorn här. Finns det inte mer att göra här?
slow ride. Jag vet inte vad de heter egentligen, så... vad är detta då? Men då är jag där. Jag lyssnade på en typ jazzskiva som hade den där grejen. Vi är rätt där nu. Det är alltid svårt att... Här var det massa jävla låsta dörrar. Här hade vi en grej. Stone mirror, snyggt. Där kunde man gå dit. Men det ville inte, för det var inte the juicy stuff. Get thrifty. Gotta get swifty in here. Okej, då är det väl dags. Nu ska jag bara skriva 1337 här, bara för att jag vill. Då behöver vi kolla igenom vår skit. Hey baby, I hear the bells are calling. Scotch salads and scrambled eggs. Det här borde ju vara den. Blind demon ritual on the 26th day of the 11th month in preparation of the strangling ritual 10 years later. Choose a maiden with the holy power. She should be past the age of 7 years, 9 months and 25 days. Okej, så om vi bara läser här igen. Ja, det är Fraser. Okej, okay. Så det är åldern de är ute efter. Sju, nio, två, fem. Då går den från... Okej, okay, en, två, tre, fyra, fem, sex, sju... 7, 9, 2, 5. Yes. Kelsey Grammer, som också är, vad heter han? Sideshow Bob i Simpsons. Shit, det var lite läskigt. Jag vet inte om det var en glitch eller inte. Spearstone. Det är något här. Men nu har vi gått framåt i alla fall, vänner. Shit, bakom mig. Jag hatar den här. Vart fan är hon? Där är hon.
cigar. Jag har en feting. Ska jag bara kolla här om jag kan lyckas nu då. Sådär. Där, nu ska det vara rätt spel på skiten. Sådär. Men nu har vi gått framåt, vänner. Det känns ju som ett framsteg. Redundant. Ska vi se. Shit. Okej. Okay. Det var ju hjälpsamt. Jag ska bara kolla om det finns någonting som jag kan fota här. Single. Jaha, det såg inte så här brant ut när jag kollade på den från andra sidan. Oh shit, det här är lite oroväckande. Fan är det då? Shit. Där. Din jävel, nu har jag dig. Tror jag. Nej, vad fan tog du vägen då? Fan tog du vägen då? Där! Där. Hon är så jädra läskig, den här människan. Jag har blivit bättre på att dodge dem, känns det som. Okej, så fanns det inget annat här. Där kan jag gå. Verkar jättesäkert. Lucky for you, that's what I like. Snälla, kan det gå lite snabbare nu? Man skulle ha en emulator som man kunde frameskippa typ de här grejerna. Nej! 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 Jag tror att kolla de här sakerna igen då. Förresten. Men det ser ju inte utklippt ut alls. Det är ju där i chatten. Nej! Nej! Det här är resten av streamen, vänner.
för att de gör så här mot mig. Tänk på något vackert. Tänk på något vackert. Tänk på vad... Så där. Tack gode fucking gud. Alltså den här rattlade ju till förut. Och jag känner... De borde göra... Men är det här fucking spökrummet deluxe eller? Okej. Nu har jag slut på... dem. Så då får jag ladda den här. Fuck. Tänk på Guy Fieri. Guy Fieri. Kan det snälla vara någonting här? Så man har klippt in en cigarr. Eller så var det Staffe all along. Alla la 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 long. Just det här kommer jag ihåg på något sätt. Och det där ser lite mysko ut, måste jag säga. Väldigt low on health just nu. Men jag fick precis en så här... massa vibrationer i min jäkla kontroller. Ingen sext. Det är Staffes Photoshop skills. Jag kan se dem typ mil ifrån där jag är. Okej. Okej, men nu är vi väl från början, va? Jo, vi är i reprummet. Vi ska repa. Jag måste gå och savea. Jävlar, bara skrattade nyss. Kolla, allt är grönt. Jag tror jag fått åt den förut. Om jag inte missminner mig.
blir det snusdags. Här hade vi snus. Sådär. Spooky, scary skeletons and shivers down my spine. Det är min nya catchphrase. Varför är det en liten lucka här då? Det var inget kul. Det var inget att ha. Men alltså, jag öppnade ut jävla demonskit för att kunna komma in hit. Så det känns ju typ enbart rättvist att det ska fucking finnas någonting här. Jag undrar lite kanske över varför den här lampan är på. Nej, fuck, det ska jag inte göra. Nej, fuck! Fick jag på fel knapp. Jag vet inte ens vad jag ska göra. Kul. Va? Jag har inte gjort något. Jag har inte gjort något. Bakåt. Sådär ja. Shit. Mer spöken. En sån jävla igen. Det måste ju vara någonting med det här rummet, för vi gjorde en fucking ett pussel för det här skiten. Det kan ju inte bara vara något så jäkla nu är det dags för oss att bara visa de fina miljöerna vi skapade. Fuck you. Nähä.
Här då. Jag fattar inte poängen. Den ofrivilliga. Jag vill nästan kolla upp det här. Passar vi så att inget spöke kommer. Ska vi se om det finns något som jag kan relatera till. Vilket ljud? Du får inte skrämma mig så. Ta IGNs då. Det är demon tag vi är på. Ska se här. Jag ber om ursäkt för en awkward paus.
Okay. Vi är här. Okej, vi ska till burial room där uppe. Det gick bra. Jag fick göra lite grejer medan som streamade, men det verkar oerhört bra. Det ser rätt fint ut också. Och där är rubber room. Ja, jag kommer inte ihåg så mycket av Fannys originalstream av It Told You. För det var skitlänge sedan, alltså det var typ det tidigaste vi gjorde. Jag gjorde Chrono Trigger det första jag gjorde. Okej, så nästa rum finns det ett... en save point... Okay, have you watched the Demon Mouth? Vi skulle tydligen inte till Rubber Room. Det går inte framåt som jag skulle hoppas att det skulle göra. Där är doll room.
idea. Go to Pete. Tror inte vi ska hit heller. Det verkar lite svårare, gjorde det. Vänta lite nu. Okej, men det har vi gjort förbi förut. Okej. Okej, nu ska jag. Door room. Vi kan gå dit kanske. Kanske vi kan gå dit. Kan gå till det. Aha. Ja.
Vänta. Shit. Shit. Hey. Semla är gott. Min milda laktosintolerans sparkar in efter jag haft den, men det kan man tåla. Fan vad low health jag har. För jag är rätt säker på, jag har redan använt Demon Tag Scroll. Kimono Room jag vill till. Så då går vi hit. Men ska man inte äta den först i februari? Inte för att vara sån, men... Kanske därför ni borde gilla. Ni har fettisdags... Förädrade. Är det ett ord? Kan vi snälla öppna dörren sådär? Där.
går vi upp till library, tror jag. Oj, där hade vi något kul. Spirit Stone. Ja, Satan är lite taskig på det sättet. Det känns som att jag går fel på något sätt, men... Okej. Vad ska jag göra? Känns som gjort rätt mycket av. Okej, nu händer något. Precis framför mig också. Kom igen. Dö då. Hej Laini, jag vet inte vad jag ska göra. Det är lite jobbigt, jag har inte vetat vad jag ska göra på typ över en timme nu. Jag kan kanske kolla på...
Ja, det är det jag inte vet riktigt. Så här, så att du kan se både chatten och min walkthrough samtidigt kanske. Alltså, den har vi fixat. Det är fortfarande två, ja. Gör en holy mirror piece. Fireplace är den. Här. Och går upp hit. Tror vi ska vara uppåt. Här är fireplace.
Okay. Okay, staying as nice. Hole in one. Hole in one. Jakob Pettersson, number one snooze master. Så det ska finnas en nyckel tror jag som jag glömt. Först går vi in här. Och så savear vi och tar lite mer grejer. Snus menar jag. Usch, nej, jag ska ta film. Nej. Kom igen, kom igen. Okej, och då ska vi ditåt. Let's do this. Det var inte dit vi skulle, utan vi skulle hit. Här var... det. Och vi går här. Och så glömmer jag hela tiden bort att dörren är där. Så går vi alldeles runt hörnet i kvarteret. Här är Coat Room. Det ska finnas med sälen i läder. Ja. Okej. Ja, jag minns. Vi var ute på balkongen. Då fattar jag, för att det sista, en av de sista sakerna jag minns. Ja, Sara gillar inte den låten vad jag vet. Det var här nere. Hit skulle vi inte, tror jag inte. Det var sista cutscene vi var ute på, tror jag. Tror det var...
det är trädet vi ska till. Då ska vi ut dit då. Nej, vi har ju Mauroban. Mauroban låter som ett coolt namn på ett annat språk. Ja, vi undviker Mauro Scocco. Men nu har vi gått förbi Mauro lite grann, tror jag. Vi kan gå vidare från Mauro. Shit. Jävla huvudjävel. Sådär. Det var rätt lätt jämfört med hur den var första gången. Är det här man går ut dit då? Ja, det är det. Får vi hoppas att det här så kommer trigga att vi går framåt. Det är något som... Ja! Jag reser mig igen. Nu är det en bossfight tror jag. Oh my. Det är en extra cut. Shit. Fuck. Fuck. Jag gör inget damage på detta. Okej. Fuck! Fuck! Nej, inte till album mode. Jag kan inte så. Gyllene snittet. Gick det också media? Undrar jag. Så jag hoppas fan
Okej, jag måste ladda på med det då. Se till att save efter. Bara 5 foton liksom. Ja. Jag gick ju med dig innan de tog bort det. Från mitt gymnasium. Eller jag gick ju klart med det. Men efter min klass så tog de bort själva linjen. Från mitt gymnasium. För att ingen... Ingen fick ju jobb på det. Och det var för få som sökte det. In West Philadelphia, born and raised. Japp, media. Så jag kan allt om att typ redigera. Jag gick rörlig bild då specifikt. Så jag kan film. Typ. Även kan. Nu du jävla spöke, kommer jag och tar dig. Nu kommer jag ta din röv. Fast du är min mamma, så det blev konstigt. Jag ska inte göra något mer av den låten. Det här blev riktigt fel. Men jag tänkte först på vem det faktiskt är som... Okej, morsan. Jag har shit. Fuck off. Okej. Okay. Okej. Okay. Springer ut av helvete. Okej, shit. Det går inte bra. I want my baby back, baby back. Jag ska kolla en sak bara. Tack så mycket, Moffitt. Jag ska bara kolla om jag har någonting mer än...
Nu ska jag ut på ett äventyr med min mamma. Vi ska leka tjuv och polis. Det blir jätteroligt för alla. Jag går. Wubberubberub, Inspektor Jakob, wubberubberub. Fuck! Det där klarade jag rätt bra ändå. Okej. Okej, shit, hejdå. Fuck. Oh shit, det var snyggt. Fuck. Har jag inte något item som kan gilla mig? Jag såg någonting som blinkade där i slutet, shit. Nu läste jag inte vad Staffe skrev om sin media. Vi hade så jävla låg budget att vi fick mest fokusera på tryck och webb, rörlig bild, foto och sådant vi hade bara enstaka kurs till. Det minns att kursen var Flash. Jag vet inte hur många timmar. Ja.
Jag kunde ju redan Flash innan, eller jag har gjort det så här amatörgrejer i Flash, typ stick så här streckfigursanimationer med onion skin. Om du menar Flash animation då, eller är det bara spelaren som ni använder? Men vi hade rörligt bild, foto och ljud. Då fick jag göra ett radioprogram. Som lite skojsigt. Så jag ska kolla först där. Är om... För jag såg någonting blinka. Här. Ungefär. Mer efter jag hade... gjort en grej. Ska jag se här. Ser ni att det fortfarande blinkar där borta? Ska jag se. Shit. Okej. Det var alltså ingenting. Så jag slösar tid. Där är du. Hey, shit. Okej, shit, hejdå. Fuck, hejdå. Okej, men hon har inte rört mig än, och det är bra. Fuck, hejdå. Fuck. Väl. Fuck. Fuck. Hey, fuck. Verkligen spänt läge just nu. Nu. Fuck. Vad fan hände? Whew. Fan vad nära. Jag har nästan spelat klart min streamtid, men jag funderar på att streama mer om ni är sugna.
För jag har typ inte gjort någonting på hela den här tiden för jag är fan bossen, så jag vill liksom gå framåt. Mer förbövelen. Fy satan, vad snälla ni är som vill se min stream. Fy farao. Nu fan ska vi ta och fota vår mamma. Kumpa! Cutscene, make me feel good, feel good. Det är alltså tre jäkla cutscenes här borta. Ah shit, jag bara mosar allt när det där händer. Det är så jäkla jobbigt. Fuck. Ja, det här blir död direkt. På tal om Todd. Vadå på tal om Todd? Inte i nuläget. Det skulle innebära först att det skulle kolla igenom vad fan jag gjorde förra gången. Lite säkert jag minns allt. Och två, om alla är med, det är, så, det är väldigt mycket att organisera. Är grejen. Men jag vill spela D&D IRL. Jag och Dren, Riner och Mostrol har pratat om det. Så om det är någon i Stockholm så får de gärna hojta. Men vi kan också göra bara separat grej också över Skype, om det är så att ingen kan, eller Skype, Discord eller vad fan vi kör. Roll 20. Där. Jag vill fortsätta med Äventyrspatrullen någon gång. Men kanske börja tänka på det lite senare i år. Där. Ja. Todd drömfångare. Okej. Okay. Vi har spelat det rätt safe just nu. Oh shit. Fuck, hejdå. Fuck. Okej.
Det var Comic Sans Paint Todd. Shit, hej då. Kan jag snälla få gå härifrån? Jag springer härifrån. Där, shit. Shit, nära. Vart fan är du? Be good though! Fuck. Oh shit. Nu är det på sista. Yes! Vi har ju allt på YouTube också. Snälla, ta den. Dear Yosho, it's all my fault. It's all because I let Mikoto use the camera that day, and now evil spirits have gone and taken her away from us. It's all my fault. I'm sorry. Okay. Holy shit. Jag tror vi behöver savea. Ska bara först kolla den här jävla dörren nu. Se om den fortfarande är fakt. Fuck off om det kommer ett spöke till nu. Vi bara klargöra att ja, det där spöket fick ett löjligt röst för att spöket var så jobbigt att döda. Sluta andas fan, vad hemskt är. Jag tror du skrev copy och precis efter du skrev frågetecknet.
Or if there's something strange in the neighborhood, who are you gonna call? Ghostbusto! Fuck off. Kommer bara springa härifrån. Faktiskt. Hej då. Hej då. Dra åt helskotta med dig, din jädrans nörd. Photo. File. Så där, den. Ja, kanske doll room. Det skulle vara logiskt. Du är så logisk, alla fattar utom du. Det är en studie av djur. Där. Kan det snälla finnas typ godis här inne? In a family portrait we look pretty. Happy, we look pretty normal. Let's go back to that. Kan sluta andas snart? Det lät väldigt taskigt när jag sa det. Vad fan är det här? Jag fattar inte. Okej, bra.
angry mask. Du vet ju hur fan vart den ska vara också. Fråga mig inte hur jag löste det jävla pusslet. Vi kan ju kolla på dem. Och sen så jämför vi med... Det är ju samma mask. Och den är tagen... Inte hit jag skulle, dock lika bra att jag saver kanske. Sluta andas, det börjar jättejobbigt. Kolla om jag kan uppgradera min kamera på något sätt. Tror inte det. Jag ska hit. Sen fortsätter vi. No, shit. Shit. Extra rep. Det har jag blivit rädd av, för jag tänkte inte ens på...
Yay! Här är lite obehagligt, måste jag säga. Okej, där har vi någonting. Tack så mycket. Kunde inte kommit med det tidigare, va? Är det fortfarande bara samma jävla sak där eller? Nu är det maskpussel här. Får vi tänka med våra maskar. Bara här. Men jag får inte slösa bort min... Okej, vännen. Här har vi någonting. Jag gillar att gå upp för trappor och grejer. Det är något jag tycker om.
The masks and their significance in rituals. The binding ritual and the demon tag ritual are performed by the Himuro family master. The master wears a mask when he performs the ritual. This is probably to eliminate the maiden for all worldly connections. All participants of the ritual are family members, meaning the one who is sacrificed and the one who performs the sacrifice may be directly related. My theory is that the mask serves to eliminate the maiden's attachment toward her family. Gouging out the eyes of the demon in the bind ritual may have similar meanings. Okay. Jag hade väl någon nöt som lämnar research traps överallt. Nu mer minibossar. Väldigt läskiga ljud just nu. Det påminner mig om en scen i Mask of... Shit, jag hatar den här. Fuck. Det påminner mig om en film som heter Black någonting. Mask of Satan tror jag den heter. Vi är tillbaks ända hit. Mm.
Black Sunday heter den, först och främst. Fuck. Black Sunday, inte Friday. Men det kan vara lika läskigt. Jag laddar om det här för att jag får inte förlora en massa skit innan. Går det att loada härifrån? Men i alla fall i början av den filmen så avrättas en häxa genom att man typ man sätter en mask på henne och sen med typ massa spikar inne i masken. Och sen bara hamrar de in den. Det är lite obehagligt. Jag går ut härifrån. Fuck. Jag får ta och döda den där. Det var ingen idé att springa bort dit. Om jag går så här och kollar. Borde savea där borta. Kommer jag på. Så här i efterhand. Savea borta vid ingången. Jag ska gå dit och så kommer ett jumpscare här. Alla redo? Då ser vi här borta för fasiken. Klipper vi allt den här skiten. Oh, usch, jag har inte equippat min... Ja, usch, den får jag först sen.
tror jag, när jag går in hit. Vi tar det jävla fotot då. Låt mig. Där. Där. Nej. Till och med hit jag skulle. Där. Jag vill nu kolla om jag kunde ta ner den här. Oh shit, ännu bättre film. Yeah. Whoa, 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 whoa. Whoa, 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 whoa.
fuck. Hörni, jag tror det får bli slut där, tror jag. Tack alla för att ni har kollat hela dagen. Jag tror inte alla har kollat hela tiden alla dagen, men det var jättekul. Det är kul att vara igång igen. Om jag vill så streamar jag kanske imorgon eller någon gång. Men det här spelet ska tillbaka till Mossis. Så jag kanske försöker klara det på min egen takt och sen så återkommer jag till det sen. Så ja, det har varit jättekul. Vi får göra mer co-op grejer, för det var jätteroligt. Jag har saknat det. Så